Välkommen till dagens lucka i den härliga julkalendern. Idag är vi på Tomtebogatan. Här har vi varit förut. Här inne har Djurgårdens IFs boxningsförening sin träningslokal. Och här har vi varit förut och då tränade jag lite granna. Det kommer jag inte göra idag på grund av rådande omständigheter. Men vi kan ju titta till hur det såg ut då. Ganska vältränad. Medan vi väntar på dagens gäst, boxningens Janne Bengtsson, så tycker jag att vi tittar på lite arkivbilder från vår största boxare genom tiderna i Djurgårdens IF, Olle Tandberg. Han var 2 gånger Europamästare för amatörer och han var 1 gång Europamästare för proffs. Men skämt åsido så är det här allvarliga saker. Det gäller träning och träningen gäller vår Europamästare, Olle Tandberg. Populär amatörboxare utan konkurrens. Tandberg får här på sig sina stöddiga boxarvantar för att träna mot Heimann som särskilt har rest hit från Tyskland för att sparra mot den väldige svensken. Olle Tandberg går nu över till proffslägret och det sker i och med matchen mot tysken Schönraff. Och det är till den matchen Tandberg tränar här. Ja, nu är vi nere i boxningslokalen och här är det ju flytig aktivitet som vi ser i bakgrunden. Och nu ska vi snacka lite om Djurgårdens så framgångsrika boxningsförening. Vi har ju verkligen varit i förarsätet, som det så populärt heter, när det gäller boxningen. Vi var ju med och startade Svenska boxningsförbundet 1919 och nu har vi massor med framgångar. Ja, vi har ju fullbordat den historiska boxningstrippen. Först, störst och bäst. Först blev vi ju 1919 när vi var med och bildade boxningsförbundet. Störst blev vi ju nog, skulle jag tippa, någon gång på 90-talet. Och bäst blev vi nu i SM i Gävle i månadsskiftet oktober-november var det väl. Då tog vi 3 SM-guld och vi har ju fört ända sedan boxningsförbundet bildades faktiskt en lång kamp mot Linnea från Söder i Stockholm här och när 2000-talet gick in, då hade de typ 95-96 SM-guld och vi hade 63. Sen dess har vi tagit 46 SM-guld och är idag bäst. Vi har 109 SM-guld. Janne, berätta lite om årets grymma SM-tävlingar i Gävle. Ja, det var ett väldigt bra SM för oss. Vi hade 5 man i final, tog 3 SM-guld och fick dessutom bucklan som bästa klubb för 12:e gången på 15 år. Så att den där är egentligen vår för all framtid, känns det som. Tre segrande finalister, Adam Belalia som vann på walkover efter 2 jättebra matcher fram till finalen. Erik Mendoza, Adam var i mellanvikt 75 kilo. Erik Mendoza, 81 kilo, lätt tungvikt. Gick upp en viktklass för att slippa möta en klubbkamrat. Gjorde en fantastisk insats och vann SM-guldet i lätt tungvikt. Han vann i mellanvikt förra året. Och så Alex Boambale som vann sitt 3:e SM-guld i tungvikt. Och som boxade hem det där så säkert, så säkert. Så att, det var ett bra SM och det bekräftade ju alltså att vi nu är störst med 109 SM-guld. Det är härligt att känna framgångsvindarna inom Djurgårdens IF boxning. Och vi avslutar som sig bör med ett 1, 2, 3. Diffen!